Open your eyes, open your mind. We are the Winx. Winx, if your hand is holding mine, we can fly through space and time, and together we'll be surefire winners. Winx, with a smile you can enchant, you light up our world. We'll fly the moonlit sky together. Open your eyes, open your mind. We are the Winx. It's a magic night. Medan Blom kämpar mot Trix på Drakarnas ö anländer ett meddelande från Tecna i Omega-dimensionen. Winx och specialisterna ger sig av omedelbart, men en fälla väntar på fängelseplaneten. I ormens håla. Ja, god morgon, Alfea. Stella, Stella, öppna! Det är jag, Blue! Hoppas bara att de mår bra. Lockett? Vi är också här! Ta det lugnt! Jag är också glad att se er allihopa. Jag mår bra, men vad är det som händer här? Vad är allihopa? Medan du var på Antios bestämde sig de andra Winx för att åka till Omega-dimensionen. Va? Ja, de ska leta efter Tecna. Tecna? Tårta! Ursäkta, fröken Faragonda. Jag måste tala med dig. Blom, värst vad du var uppe tidigt. Ja, Jag kom nyss från Pyros och såg att hela skolan är övergiven. Vad är det som händer? Ja, det är ju tidigt. Alla elever ligger fortfarande och sover. Inte alla, hur som helst. Jag ville bara tacka för dina råd. Allting på Pyros var helt... Jag vet, jag hörde alltihopa. Maja, äldstehövdingen på Drakarnas ö, är en gammal vän till mig. Hon höll mig underrättad om framstegen som du gjorde. Oh, men jag... Jag är mycket stolt över dig, Blom. Du klarade provet galant, vännen min. Jag lyckades bli så mycket starkare. Och jag fick bättre kontakt med mina krafter, men... Varför finns det alltid ett men? Hur lyckades jag få mina enchantix-krafter utan att rädda någon från min värld? Blom, jämfört med andra fer har du blivit ett riktigt fenomen. Ett sällsynt undantag. På Pyros använder du all din viljekraft, koncentration och inre styrka. Du trodde på dig själv så starkt att det förvandlade dig. Som om du blev en enchantix av viljestyrka. Bra gjort, Blom. Tack, Griselda. Men det finns en annan viktig sak som jag ville fråga er om. Jag hoppades få tillstånd att åka igen.
Jag antar att du vill till dina vänner för att hjälpa dem i sökandet efter Teckna. Hemskt gärna. Det är ett skepp från Röda fontänen. Sky. Hej, Bloom. Ja, skönt att se att du mår bra nu. Ja, jag är mig själv igen och är helt fri från Diaspros förtrollning nu. Bloom, jag är jätteledsen för allt som hände på Heraklion. Snälla, snälla, förlåt mig. Sky, det var inte ditt fel. Jag vet, men jag sårade dig och jag ber om ursäkt. Det var väl Diaspros som låg bakom allting. Och Valtor, Sky, jag trodde faktiskt att jag hade förlorat dig. Bloom, inget ska någonsin få komma emellan oss mer. Jag åkte inte till Omega-dimensionen, för jag var i aktiv tjänst på Röda fontänen. Någon måste vara där och skydda skolan. Men när jag hörde att du var tillbaks, Bloom, så bad jag Koda Torta om specialtillstånd. Och, och eftersom han är så blödig så gav han dig det. Vem sa att jag var hemma? Det var en annan blödig person det. Det var ju jag som sa det förstås! Sann kärlek förtjänar ju varje tillfälle! Åh, amore! Vadå? Var det något fel på det jag sa, chatta? Ser du inte att du fick dem att rådna? Blom, du får inte åka till Omega-dimensionen alldeles själv! Det hemska stället är alldeles för farligt! Loket, snälla! Om det finns någon möjlighet att rädda Teckna så måste jag försöka! Jag vet, men de behöver min hjälp också. Hur som helst åker jag inte ensam. Sky följer med mig. Mm-hmm. Lyssna noga, Sky. Nu får du se till att hon inte råkar ut för något, okej? Okay? För jag vet inte vad. Ingen fara, Loket. Jag är med henne hela tiden. Ja, det är allt säkert för dig. Vi måste bryta oss ut härifrån. Det blir inte så lätt. De där skurkarna står mellan oss och grottans utgång. Vi är bara 3 stycken. Vi har inga vapen. Och de där verkar inte vara av den resonliga typen. De är värsta barbarerna. De har förvandlat Omega-dimensionen till sitt eget personliga kungarike. Ja, det verkar som de bröt sig ut ur sina isfängelsen. Och sen tog över den här delen av dimensionen. Hörrni, vi måste ta oss härifrån och hitta tjejerna. Jag hoppas bara att de klarar sig. Du ska inte få oss, vita orm. Min solenergi ska hålla dig borta och skydda oss här. Jag låter inte dig skada mina vänner oavsett vad. Jag är inte stark nog att besegra dig och hålla mina vänner varma. Den här kylan skulle göra slut på oss direkt. Jag orkar inte hålla emot längre. Jag är utmattad. Jag orkar inte fortsätta länge till. Wow, vilken välkomstkommitté. Bra gjort, Sky. Du lyckades utmanövrera dem allihop. Vilken fruktansvärd plats. Ja, det är här den magiska dimensionens värsta brottslingar hamnar. Djupfrysta och övergivna. Åh, utan en chans att ta sig ut. Just det. Hur som helst, vi går ner för landning. Åt vilket håll ska vi? Någon idé? Vi har nog inte mycket val faktiskt. Vi måste ner dit. Där borta finns en stig. Vi försöker gå längs med klippan. Men var försiktig. Vi vet inte vad som väntar i den här dimensionen. Puh, det här var svårt. Och det känns som att det är kallare här nere. Ja, som den här planeten hade ett hjärta av is. Ju djupare vi går, ju lägre är temperaturen. Vad är det där för väsande läte? Det vill jag nog inte ta reda på. Och därför föreslår jag att vi snabbar på lite. Bloom, försök att nå min hand! Jag kommer falla! Kom igen, Bloom! Kämpa nu! Jag når dig nästan! Vem attackerade oss? Vänta, få se vem det är först. Gör du så igen, gör jag slut på er. Jag menar allvar. Rösten. Nej, har du blivit tokig? Vad håller du på med? Ducka! Vänta,
Lyssna. Okej, du ber om det. Men Blom, är det verkligen du? Teckna, det lever. Jag har aldrig blivit så glad i hela mitt liv. Jag har gått igenom så mycket. Soja, berätta allting för oss. Hur lyckades du överleva? Sist vi såg dig på Andros använde du all din magiska energi för att stänga Omega-portalen. Och just när jag hade gjort det aktiverades min enchantingskraft. Och det var tur det, för jag sveptes djupt ner i Omega-dimensionen. Tack vare mina nya krafter och min tekniska kunskap lyckades jag överleva här nere. Och din dräkt? Jag gjorde den. Den skyddar mig från den extremt låga temperaturen här. Jag lyckades till och med omvandla isen till näringsrik föda. Säkert godare än maten i Alfeas kafeteria. Planeten är full av teknikavfall, så jag byggde ett vapen och en sändare. Så det var så du lyckades få kontakt med Timmys rymdsond. Snyggt jobbat, Tekna. Men å andra sidan har min närvaro här upprört rymlingarna. Vilka rymlingar? Brottslingar som bröt sig ur sina isburar. Men de cellerna är ju menade vara rymningssäkra. Sant, men hela planetens balans sattes ur spel när Valto rymde. Och ett antal fångar lyckades rymma. Hur många tror du att de kan vara? Jag vet inte hur många, men tillräckligt för att organisera sig i såna här kringdrivande gäng. De där typerna lär vara desperata nog att göra vad som helst. Och de är de farligaste brottslingarna i den magiska dimensionen. Det betyder att de andra kan vara i fara. Det är de. Timmy, Helia och Brandon hålls fångna i en grotta. Är våra vänner tillfångatagna? Så är det tyvärr. Och det kommer inte bli lätt att rädda dem. Okej, lyssna nu. Sky, du tar hand om han som står vakt där. Tekna och jag tar oss in i grottan. Nu kör vi! Var försiktig. Ingen fara. Nu när du äntligen är tillbaka tänker jag aldrig mer lämna dig. Vad är det som händer? Godnatt, sov gott. Tagor, vakta fåglarna du. Jag går och ser vad som händer där ute. Teckna en chantix. Kom inte närmare. Inga problem. Hörrni, hur är det med er? Teckna! Timmy, vänta lite så ska jag få ut er. Försök skjuta dina magiska strålar nu. Ditt monster! Släpp henne! Nej! Johnny, jag måste erkänna, er timing är helt perfekt. Hur är det? Jag aldrig mått bättre. Snacka om skönt att se er. Skurkarna kallade på förstärkning. Det är bäst att vi är beredda på allt. Ja, ja, nu lär vi dem en läxa. Men en sak i taget. Här hade de visst våra vapen. Sky, medan ni tar hand om fångarna, går jag och Tekna och letar efter tjejerna, okej? Okay? Ja, ja, jag kan berätta vad vi såg dem sist. Här ute. Jag hoppas att det inte har hänt de andra Winks något. Stella! Flora! Leila! Musa! Vi borde gå ner dit. Då borde vi förvandla oss. Den här kylan kan inte skada oss. Stella, du är helt utmattad. Kan du inte försöka vila en liten stund? Kan inte. I så fall kommer den att... Det är okej, Stella. Lugn nu. Thank you.
odrägligt. Och det finns ingen väg ut. Blom, teckna! Men vart kom ni två ifrån? Jag berättar sen. Först behöver Blom hjälp. Jag uppehåller ormen. Vi måste försöka, det är vårt enda hopp. Kom igen tjejer, det här klarar ni. Vi kommer teckna grön, frodig murgröna. Djupvågsarna, socialt pil. Vår attack fick ingen effekt. Kört. Det är slut med oss. Nej, nej. Blom and Chatty! Blom, du förvandlades! Jag gjorde visst det, men det är en lång historia. Jag berättar sen. Nu ska vi se vad den här mega-ormen kan göra mot Winx Club. Är ni med? Gör dig redo för Super Winx! Den är stilla. Jag tror vi lyckades. Vänta, Stella. Det är inte över än. Va? Vadå? Vad pratar du om? Kom igen. Strunta i ormen nu. Nej, det är viktigt. Exakt när jag träffade ormen så kände jag något. I ett par sekunder hade vi intensiv psykisk kontakt och den kommunicerade med mig. Och vad berättade ormen då? Den vita ormen är den här dimensionens själva essens. Dess hjärta och främste väktare. Från dess andedräkt strömmar isen som täcker hela planeten. Utan den existerar inte Omega-dimensionen. Men då, om vi inte har slagit den... Nu är den verkligen uppretad! Och snabb! Den kommer ikapp oss snart! Jag har en idé. Flyg iväg ni och hitta killarna. Blom, vad i hela världen pratar du om? Lita på mig nu, Flora. Det kan vara vår enda chans. Flyg nu. Nej du, det här ser inte bra ut. Och nu då, Sky? Vi har inget val. Bara fortsätt kämpa. Lättare sagt än gjort. Kom igen nu, bara lite längre. Ah!
Okej, nu åker vi hem. Jag ska ta med mig en bit av den här platsen. Varje värld har sin balans. Så i Omega-dimensionen är det den vita ormen som upprätthåller ordningen. Alltså, jag har ingen aning om vad Magics balans är, och helt ärligt så struntar jag i det. Jag bara längtar efter att komma dit. Tjejer, hela vårt gäng är samlat igen! Wings! Och nu, om ni inte är för trötta, så tänker vi ha ett party! Va? Vi är trötta! Pyjamas party, här kommer vi! Kom igen bara, jag är inte rädd för dig. Jag är en Winx! Oh. Jaså, du ska få! Jag skulle vilja hänga lite med Sky. Vi kan nog gå till Citysjön tillsammans. Åh, jag kan redan höra filmmusiken. Da-da-da-da, da-da-da-da. Flora, sluta! Jaha, och Helia då? Ja, du. Winx är tillsammans igen, starkare än någonsin, tack vare Enchantix-magin. Feerna är redo att konfrontera Valtor. Kommer de att kunna hindra honom från att stjäla Agadors öga? If you're a Winx, there's a place.